Men ni är alla med i guldstriden. Hur känns det? Nej, det känns bra tycker jag. Det är alltid kul att vara med uppe och spela om någonting. Nej, jag håller med. Det är såklart väldigt roligt att vara med där uppe och fighta som guld. Så det är roligt. Men hur är stämningen nu mellan er på landslagssamlingen? Nej, den är väl alltid på topp. Vi har spelat med varandra sedan vi var 15 år. Så det, även fast vi krigar i Allsvenskan så är det goda minnen här. Ja, det som Linus säger, vi har varit med varandra väldigt länge och det är alltid kul att träffa varandra och hänga med varandra. Men man märker ju, ni gnabbas ju lite så här för intervjun. Liksom, är det lite stelt eller lite psyk ni gör så? Nej, det skulle jag inte säga. Det är kärlek helt och hållet skulle jag säga. Sen vet inte jag vad de tycker om mig, men från min sida är det bara kärlek i alla fall. Ja, det är nästan kärlek i alla fall. Jag tycker om man lite mindre kanske. Ja, men, om man säger så här då, vilka tycker ni tre då är den tuffaste utmanaren av de andra till det allsvenska guldet? Jag får säga att Norrköping ligger i topp. De leder nu och har egentligen allt sina händer tycker jag. Jag skulle säga detsamma. Det är väl Norrköping som är egentliga favoriter och det känns som att de är väldigt farliga i år. Ja, jag säger väl att det är fortfarande tajt. Det är klart vi leder och har det i egna händer, men det är tajt bakom. Men vilka är du mest rädd för då? AIK eller Göteborg? Alltså det är egentligen detsamma. Göteborg har varit starka hela året och AIK har varit jäkligt starka nu på slutet också och tagit några riktigt bra vinster. Så det är ganska tajt bakom tycker jag. Men jag antar att tror ni alla på er själva då? Ändå? Som guld? Det är ju 3 matcher kvar nu så det är klart man tror på sig själv. Ja, det borde lyfta med att stå och tror att Norrköping ska vinna. Jag tror att vi vinner såklart och det ska vi kriga för. Vi har också bra läge tanke på målskillnad också, så vi får se det så också. Ja, jag håller med såklart. Jag tror ju på oss såklart, men samtidigt måste man ha respekt för de andra också. Men vi ska göra allt vad vi kan för att vinna de 3 sista matcherna och sen så får vi hoppas på att framförallt Norrköping torskar. Ja, så det blir inget, vad är det, Ljungberg-Mellberg på träningarna liksom? Det blir inget slagsmål? Det vet man aldrig. Det kan nog hetta till lite, tror jag. Man vill få de andra skadade så blir det lättare guldstrid. Ja, nej. Nej, det tror jag inte. Jag är inte sån i alla fall. Jag vill se om de koppar mig, men det vore inte kul. Okej, på 3 då. Vilka tar SM-guld i Allsvenskan? 1, 2, 3. Norrköping. Det är bra, du har micket. Ja, det hörs. Vad är det?